Hej och välkomna till Google Educator Group Swedens monter. Idag har vi ju besök av Ulrika Elisand Grane. Välkommen till oss. Tack. Vi ska ju prata här lite spännande saker och vi använder ju Google Workspace for Education. Men jag skulle vilja höra lite grann, kan du berätta om vem du är? Ja, jag heter Ulrika Elisand Grane. Jag jobbar som FT6-lärare, men just de senaste åren har jag bara varit på mellanstadiet. Vi jobbar i Google-miljö uppe i Leksand. Jag jobbar dels som lärare och sen jobbar jag dels som pedagogisk utvecklingsledare i Leksand. Så jag jobbar både med elever. Och då kommer ju den här självklara frågan. Varför använder du Google Workspace-verktyg? Våra elever har Chromebooks. Och vi har det för hela grundskolan. Och då behöver jag ju använda det i undervisningen eftersom mina elever är där. Och då behöver jag ju själv lära mig att använda det på ett bra sätt. Så allt jag gör för undervisningen gör jag. Väldigt roligt att du är här. Nu ställer jag ju frågan. Hur kommer det sig att du känner till Google Educator Groups? Det är nog via att jag har sett på nätet från början. Och sen så är det inbjudan så att jag är ju Google-administratör i vår kommun också. Så att jag är ju med dels i den gruppen och sen är jag ju med i nya lärargruppen och sådär. Så jag brukar ju titta på när det kommer ut videos och sådana saker. Som med lite tips på att lära sig nya saker. Och vi kan ju säga att det vi visar här, det kommer också ligga på vår sajt. Så man kan titta på det efterhand. Och du är ju i skolans värld. Och det fanns ju massor med olika undervisningsmaterial och idag ska du visa någonting om Escape Room. Så varsågod. Tack. Ja, idag ska jag försöka inspirera hur man kan använda Googles olika verktyg för att skapa både analoga, digitala och digiloga Escape Rooms i alla ämnen. Mycket av det jag gör delar jag på mitt Instagram. Har även en hemsida, den är inte så aktiv längre utan det mesta, det går mycket snabbare att få ut grejerna på Instagram så att det är ofta där jag lägger ut och inspirerar. I min roll som pedagogisk utvecklingsledare då, så är det också det att jag ska stödja pedagogerna för att vi ska få likvärdighet i våra klassrum. Och just det här digitala verktyget, så jag jobbar väldigt mycket med implementeringen också av verktygen i lärmiljön för alla elever. Under det här passet kommer jag att prata om Escape Room i undervisningen. Lite inspiration, hur man kan använda undervisningen och ge lite exempel. Och allt är kopplat då till min undervisning och de Google-verktyg som jag använder som grund. När man tänker på Escape Room så tänker man oftast på att man blir inlåst i ett rum. Nu finns det många så här fysiska ställen man kan åka med vänner och familjer. Och så blir man inlåst och så ska man ju ledtråda under en tid och så ta sig ut. Fångarna på fortet var lite så här tidiga med det här. Man blir inlåsta i cellen, man ska komma klara av det här för att få nyckeln. Nu är det så här, vi låser inte in våra elever i klassrummet. Vi kanske ska börja göra det, men att ibland så skulle man nästan kunna göra det. Men vi låser in dem, kan man säga, i ett motiverande arbetssätt. För det är det som vi ska göra. För mig är det viktigt att koppla eleverna, min undervisning, till elevernas vardag. Och vad hittar vi eleverna idag? Jo, vi hittar dem på nätet, vi hittar dem sociala medier, vi hittar dem i dataspel och allt. Det går väldigt fort. Det konkurrerar med den undervisning man hade förr. Det blir på ett helt annat sätt. Men när eleverna får jobba med Escape Room så händer någonting. Det kan vara exakt samma frågor som jag haft på vanliga lektionen som jag använder i mitt Escape Room. Och helt plötsligt händer någonting. För det är spännande att se deras iver när de tar sig an det här. Fast som sagt, det kan vara exakt samma som jag gjort på lektionen innan. Jag kan också utmana dem på ett helt annat sätt än vad jag kan göra i vanliga undervisningen. De samarbetar alltid, de blir lite äventyrare som håller motivationen och engagemanget uppe under hela jobbet. Och som sagt, varför blir det så här? Och Escape Room bygger på spelifierat lärande.
Det finns två former av, man brukar prata om spelbaserat lärande där man spelar spel för att lära sig saker. Men spelifierat lärande, då tittar man vad är det som triggar. Jag tror att många kanske har spelat mobilspel eller dataspel eller sånt där. Och så kommer man, man vill ju komma till nästa nivå. Man vill klara någonting. Och ibland så blir det så här att när man klarar inte, och så testar man igen och man testar igen. Och så lägger man ifrån sig kanske ett tag. Och så någonting triggar ju till att jag tar det där igen och fortsätter att göra det här. Och det är just de triggerna från dataspelsvärlden och mobilspelsvärlden som vi plockar in här. Och det är ju mycket det att de ska nå nästa level, de ska klara av ett uppdrag. Det är det som vi triggar i det här. Mina elever får inte poäng, de tävlar inte om vem som är först, det är ingen som vinner hos mig, utan de är alltid så här att när de är klara så vet de vilka kompisar kan smyga runt till och faktiskt stötta så att alla ska lösa det här. Så på det viset skulle jag kunna låsa klassrummet och låsa när alla är klara så går vi ut. Eftersom de alltid stöttar varandra till att göra det här. Eleverna samarbetar. Mina elever är vana att jobba väldigt mycket kooperativt. Och det gör vi även här. Ofta par eller då tre grupper. Och det gör vi för att vi ska kunna utmana på en annan nivå. För eleverna har olika styrkor. En del elever är bra på den ena. En del är någonting annat. Och i det här så hjälps de ju åt med interaktion med varandra. Och sen blir det också att hitta ledtrådar tillsammans. Någon hittar ledtråd. Åh, vad ska vi lösa här? Det blir också den här diskussionen med varandra. Och de lär av varandra när de jobbar tillsammans. Och jag ser kreativiteten flöda. När de tar sig an de här uppdragen. Och de interagerar. De utmanar sig själv. Och de vågar testa sig fram. Speciellt i matten kan det vara så här en vanlig lektion. De gör fel. Och så ger de upp ganska fort. Jag kan inte. Men det är någonting som händer här. För att de testar. De testar igen. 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 Precis det här som de gör när de spelar. För de vill ju klara av det här. Till slut så kanske det är så här att de byter. De får, kan få en ledtrådskopt av mig när vi börjar, så man byter mot en enda ledtråd under hela escape roomet. Och den första gången så bytte de den ganska fort, och så insåg de det, när det kom ju kluriga saker så att vi har den här kvar. Så nu håller de hårt på det, men kan de inte till slut, då kan de byta för att få en ledtråd. Men som sagt, vad de brukar lösa till slut när de interagerar med varandra. Ja, hur gör man då? Jo, det första är att vi tittar i läroplanen, Lgr 22. Vi tittar i centrala innehållet. Vad kan vi koppla det här till? Ska jag ha en inspirerande uppstart? Ska jag börja med något nytt ämne? Så det kan vara en inspirerande uppstart för att få eleverna engagerade till det här. Eller vill jag att man ska befästa kunskap? Träna mer på det vi håller på att jobba med? Eller är det en liten kunskapscheck som vi ska göra? Och jag och min kollega diskuterar det här många gånger. För vi lägger lite grann som en avslutning på området för att se vad kan de vara svårt och sådana här. Och det intressanta är, hittills, de googlar inte. Vi har tänkt så här, det är så lätt, vissa saker kan man ju bara ta reda på. Och de gör inte det. Det är någonting som händer. Jag tror att de har så fullt upp med att lösa uppdragen. Så att de inte ens tänker tanken att men här kan jag gå ut och googla och hitta de här svaren. Och vissa saker är lite klurig kanske för att ni har ställt andra frågor, men det är som sagt någonting som händer. När vi har bestämt det här, då ska jag tänka ut en story som inspirerar våra elever. Att starta escape roomet med en riktigt bra berättelse väcker också elevernas nyfikenhet. Är det i matte, då kan jag ofta göra en ganska bred, generell. Då kan jag hitta på någon kul, bra story. Gör jag det ännu om rymden, då kanske det handlar om att man åker ut i rymden. Eller om Gustav Vasa, då är det Gustav Vasa som kanske behöver ha hjälp igen mot danskarna här som kommer. Eller något annat saker. Det här är en ganska lång story. Jag brukar korta det många gånger. Eller bara någon ledtråd som sitter ute och som engagerar eleverna och börjar fundera på vad ska hända här? Vad kommer det här att handla om? Som sagt, det är inte att det är en lång berättelse som
som är det viktiga, utan det är att inspirera, väcka nyfikenhet hos eleverna som är det viktiga. Sen är det bara att vara kreativ och skapa uppdrag med hjälp av vad vi kallar spelelement. Det kan vara helt samma frågor som jag har på lektionen, men det kan också vara många olika saker. När jag och Camilla Askebäck skrev vår bok med Escape, så började vi lista vad skulle kunna vara ett spelelement. Vi kom fram till alla de här. Det kan vara Sudoku, det kan vara en rebus, det kan vara ett vanligt arbetsblad om man ska räkna bokstäverna från orden man har. Det kan vara ett pussel och så vidare. Här kan man fastna jättemycket, för det är så kul att skapa det här. Men man behöver inte lägga en massa tid på det här, för det räcker att ha vanliga frågor som jag skulle ha följt på också. Det här är ett exempel. Det kan vara att man då ska på kortaste vägen, ska hjälpa spöket till pumpen. Mycket att räkna, det här är från ett matematik escape room. Eller den här, det här är ett analogt escape room som där man först måste ta reda på vad figurerna har för värde för att kunna göra. Så 23 plus 74. Och så räknar jag ut och så målar jag svaret. Och alla de här sakerna är ju egentligen, de här materialen som jag skriver ut är ju gjorda i Google-presentation bara. Vi använder ju det för att skapa alla de här materialen. Det kan också se ut så här, en vanlig multiplikationsruta, där man då ska ta reda på värdet av klassen. Sudoku. Bara att jag stoppar in figurer som jag ska ta reda på värdet av, och så får de reda på. Och här kanske de ska addera ihop dem eller sätta dem i storleksordning. Och det här är mina elevers favorit, den här typen av problem att lösa. Och då ofta någonting att de ska räkna ihop och få reda på vad är frågetecknet värt och sånt. Jag behöver fundera på, ska de göra det här på tid? Vill jag utmana mina elever? Ja, då är det ju lite kul att kunna använda timers från YouTube. Den här är från YouTube. Och det här var ju då från Vilse rymden. Vi ser Escape Room som har någon rymden. Klart att det ska vara rymden tema på den. Och som jag sa, att vi brukar ha tipslappar. Ledtrådskort som man kan få byta ut då mot en ledtråd, en viktig ledtråd för att lösa det. De här escape roomen kan vara helt analoga, där eleverna då jobbar med olika uppdrag i häften som de ska lösa. Det kan vara ett vanligt pussel som jag skriver någon fråga på baksidan, så när man har pusslat ihop det ska man vända på det. Eller så har vi låsta lådor. Här är det så att varje grupp får sina uppdrag, och sen ska varje grupp öppna en låda. Få ytterligare ledtråd och föra upp så att alla som har röda lådor ska lösa någonting tillsammans. Få upp sista låset. Eller alla som har blåa lådor. Och just den här är från när vi hade första året av pandemin. Vid sommaravslutningen då, när vi fick ha dem kvar i klassrummet. Då hade vi ställt ett guldskåp. Rätt ett skåp längst fram i klassrummet i guldpapper. Och hängt hänglås på. Så till slut då, hela klassen behövde samarbeta för att få upp det här skåpet. Och där hade vi ju ett fika då, eftersom det var skolbeslutningen. Så det är analogt. Det kan också vara digitalt. Gör dem i Google-formulär. Eller så lägger jag dem i Google Sites. Också formulär då som man svarar på, men också att man ska lösa, leta saker, gömda ledtrådar här i bilden. För att kunna lösa svaren nedanför. Här har de då analogt. Här har de också då att de ska lösa saker liknande där man ska leta i bild. Men min favorit är ju de digitala. För då kan jag ta liksom styrkan från det analoga och det digitala. Ofta så lägger jag låsen digitalt. För då får de den här direkta feedbacken. Som är det här som man har när man spelar dataspel. Blir det rätt? Klarar jag det? Än att jag ska springa runt. Men det är väldigt bra för dem att lösa uppdragen analogt. Och kunna skriva tillsammans. Som här. Den här bilden har gömda uppdrag. Ledtrådar kan också vara. I det här fallet ska de räkna ut Maya-folkets. Det kan de ju inte. De behöver ha ledtrådar där. Och då hittar de det och låsen gömda i bilden.
som sagt, den omedelbara återkopplingen är det absolut bästa. Jag använder otroligt mycket Google-presentationer. Och det gör jag till att dels skapa escape roomen. Med starten, jag kan lägga en story. Och sen på sista bilden så ska de då leta låsen som jag har gjort i det här. Och det här är en kortare story om att rädda sportlovet för att kunna få gå på sportlov. Och då hade de den här bilden sen som de då letar de gömda låsen. Och slutlåset, det är så här, när de letar låsen så får de ofta kodbokstäver som bildar ett hemligt ord. Och så brukar det vara någonstans som man ska skriva i det som slut. Så jag länkar, kan också länka till jag kan göra i Google teckning, men ofta så gör jag bilder i Google presentation som jag länkar till också kan göra in. Jag använder väldigt mycket Google presentationer också för att skapa, som jag sa, alla de här häftena, alla uppgifterna som jag gör. Jag tycker det är super smidigt att göra det. Så här kan det se ut. Det här är Harald som ska hjälpa sina. Gjort en god presentation. Vi lägger en story. Han ska ju då försöka hjälpa sina djur att komma ut ur ladan. Och då letar man runt och då blir det ju en hand när jag har gömt en länk där. Kommer till en. Här är reduktionsvärdet. De har räknat ut den. Skriver svaret. Och det som är så bra i Google-formulär då är att jag kan sätta om det blir rätt eller fel svar. Så de ser det. De får lite kodbokstäver. Så går de tillbaka, letar flera. Och då när det blir en hand så ser de det här att ja, där fanns det något mer. Och då har de ett sudoku de har löst där. Och då står det vad de ska göra. Och skriva in, nej det var fel, då får jag försöka igen. Och sen när jag får rätt så kommer det upp. Och så får jag lite kodbokstäver. Så på det här viset, så, det här är gjort i Google-formulär helt från där är gjort i Google-presentation. Vill jag lägga ner lite mer tid? Då kan jag använda även en sajt. Då gör jag på Google site. Då kan jag lägga berättelsen här. Det här är från i påskas. Påskescape room som vi gjorde. Och påskkaren som var i full färd med att förbereda årets äggjakt. När han upptäcker att den hans bästa vän, kycklingen, plötsligt försvunnit. Och behöver hjälp att hitta kycklingen så att de kan göra det här. Då var det en bild gömd. Det här är inbäddat på Google site då. Med låsen, eller uppdragen, de här är gömda här. Det här var ett helt digitalt escape room som man letar på. Och här ser man ju inte vad det är, utan här ska man bara skriva svar. Det ligger några till uppdrag längre ner. Och så får man kodbokstäver även där när man har svarat. Och sen ligger då sista här som man skriver i även där. Men då finns all på en enda sida i Microsoft. Det ser ut så här. Det här är gjort på sajten då. Och det här är en presentation som är invägda med uppdrag, vad man ska göra. Och då är det att komma runt till en bild att leta på. Det är en ny sida på en sajt som jag kommer till. Och då ligger alla svar låsen här under. De har ett häfte. Jag behöver leta runt var jag ska vara någonstans. Och i det här fallet, för att lösa det där korsordet så måste jag ju se. Jag måste ju ha det här. För att kunna lösa korsordet. De löser korsordet analogt, men de behöver ledtrådarna som ligger där. Så att jag använder ofta flera verktyg från Google samtidigt för att bygga upp det här escape. De här escape roomen gör jag i, jag undervisar i matte, SO och NO. Så att jag gör dem i alla mina ämnen. I matten. Så är det ju lite olika. Jag gör både helt analoga, jag gör digitala, helt digitala och jag gör även digitala. Och som sagt, jag gör en matta så kan man vara hur kreativ som helst med berättelserna. För det handlar ju bara liksom att hitta något kul ämne att skriva. Här är så, då har vi kopplat till de teman vi jobbar i. Som Stormaktstiden, Vasatiden, Jordens krafter till exempel. Och ännu. Så rymden, ekosystemet, magnetism är olika exempel på det. Men sen brukar jag ju alltid skapa olika teman för olika tider på året. Det kan ju vara som nu, påsken som precis har varit, jul, när roligare till sommaren, eller
lite olika sådana här ljud. Och de brukar vara lite olika om de är digitala eller analoga. Ibland är det blandat med många ämnen. Ibland är det bara matte. Matte är enklast kanske att göra. Men det går att göra på många olika sätt. Ja. Om man nu är lite sugen på det här med escape room så tänkte man, hur ska jag börja på ett lätt sätt? Då ska vi få lite så här kom igång tips, tänkte jag från det. Det första är börja smått. Man tänker så här, åh, det finns så himla mycket roligt att göra. Men använd kanske bara vanliga frågor till att börja med. Och sen så stoppar man in kanske en sak. Det kan vara ett pussel, det kan vara en labyrint eller ett arbetsblad när man ska leta femte bokstaven här och in och sånt och så. Eller använd färdiga escape rooms. Det finns faktiskt en hel del färdiga. Och många kan man ta del av i Camilla Askebäcks och min Facebookgrupp Escape the Classroom Sweden. Där är det många som delar. Det har varit lite stillestånd nu. Men det ligger många. Och jag försöker kategorisera dem om det är 1-3, 4-6, gymnasiet, vux eller sådana saker. Så vi har försökt att göra där. Och i den gruppen är det också jättebra, för är man osäker så kan det vara så att man ställer frågor. Kan ni titta om det här blir bra eller hur gör jag det här? Och så är det alltid några som bidrar och svarar på de här frågorna. Så att det är ett tips att gå med där om man är sugen på mer och också kunna få tips och råd hur man gör. Sen har jag tillsammans med Camilla skrivit en bok som heter Escape Room i undervisningen. Det är en praktisk handledning med tips hur man jobbar. Vi har lagt då, det finns som till exempel, hur gör man det här i Google som jag visar? Då finns det precis så här gången. Hur gör man det här i Google-formulär? Jo, man gör precis den här ordningen i det och sådana saker. Det är också kopplat, vill jag jobba med pussel? Ja, men hur kan jag göra det analogt? Hur kan jag göra det digitalt? Och så är det massor med länkar kopplat på det här som finns på natur- och kultursida. Så man kan då hitta, ja, men vad hittar jag om jag vill göra digitala pussel och stoppa in i det här och länka till och sådana saker. Så att vi har, lika på Google Sites så står det hur man går tillväga för att göra de här sakerna. Så vi har försökt att göra så att det kanske inte är en bok som man läser från pärm till pärm, utan man slår mer i den för att hitta tips och det vad man ska göra. Så. Jag tänker några frågor. Ja, om det är någon som har någonting och som ni undrar om eller sådana saker. Jag delar ju med mig, som sagt, på min Instagram så brukar jag skriva mycket om det jag gör. Så där kan man ju hitta också hur man gör. Ja, det är dollarstort. Min mamma borrar hår i dem så jag har massa kodlås i dem. Så man får lite kreativ ibland. Har man ett handtag, ett skåp med sådana här vanliga handtag som går så här, vira en kedja och så sätta hänglås kan man också göra. För det kan vara svårt att få med ett hänglås om det är lite tjockare handtag, men virar man en kedja och sätter om så funkar det jättebra också. Ja? Alltså det är ju fantastiskt roligt och precis det du sa just nu så är det ju det jag slås av att alla verktyg kan ju liksom samverka på ett väldigt smidigt sätt. Både alla Googles verktyg, men också analogt. Ja, och det är det som är styrkan att hitta vad gör jag bäst analogt. Och det ser jag ju, att lösa själva uppgifterna är bäst att göra analogt för eleverna. Så det digitala är det bästa. Men som sagt, att låsa, att få den här direkta feedbacken, har jag gjort rätt eller fel? Det här som finns i dataspelsvärlden, det är den som man behöver åt och det är den som är så bra att trycka. Då måste jag ställa den här lite jobbiga frågan, för jag har ju också lång erfarenhet i skolan. Den här stressen, tävlingsmomentet, hur hanterar du det och vem som är först och hon härmar mig? Och jag har ju inte det problemet eftersom det inte är viktigt att vara först, det är ingen som vinner. Utan några blir ju alltid först klara och eftersom de är så van att samarbeta våra elever med kooperativ. Så blir det så att, som jag sa, de smyger runt, de hjälper varandra. De här då grupperna som kanske behöver någon mer ledtrådare än bara de kan få utan mig. De får ju någon ledtrådare av kompisen. De är bra, de säger inte svaren utan de kanske kan hjälpa. Men har ni räknat fel? Och sådana saker. Eller har ni tittat där för att hitta det låset? Sådana saker. Men eftersom det inte är så här att vi vann om det var först. Utan
har vi någonting där många gånger som har vi att de gör olika saker så leder det fram till att alla måste ha löst vad de ska ha upp sista låsen och ha ett annat låt på oss. Så det handlar om att skapa den kulturen i klassrummet, att det här handlar inte om att vara först, det handlar om att klara det. Och den tror jag är jätteviktig och det kräver ju kanske ett långsiktigt ledarskap i klassrummet också. Och nu skulle jag ju också fråga det här, finns det färdiga? Det svarade du ju också på, att det finns färdiga, man behöver inte uppfinna allting själv. Och sen måste jag ju säga då att vi i Gag Sweden, vi har ju ett escape room här. Så att, vill ni testa? Så det här är ju ganska så mycket det här som du sa första, det är bara frågor. Fast vi har gjort tvärtom då, det här är på tid. Så att här handlar det om att den som svarar på Googles frågor snabbast är ju den som vinner. Så vi kör ju lite mot din teori här, men ja. Så testa gärna detta. Sen har vi ju det här temat på den här mässan, handlar jag skärm och samhällsansvar. Nu jobbar du ju digilogt och Angelil, men vad tänker du spontant, din egen reflektion kring det här stora som är i media, i alla lärarrum, vårdnadshavare pratar ju om det här med skärmtid? Jag är ju superdialog, jag skulle inte klara mig utan att ha projekten på hela tiden, men för det som jag har sagt, som man ser det här, mina elever jobbar ju inte digitalt hela tiden, utan jag måste ju alltid titta på vad är det i läroplanen vi ska lära oss den här lektionen, vad har vi för mål, hur gör vi det på bäst sätt. Ja, är det ett analogt verktyg, är det ett digitalt verktyg. Sen har ju den digitala styrkan i att det är kompensatoriskt. Men vissa elever behöver ju ha det här. Jag ser ju styrkan idag, jag fick en ny elev förra veckan från Tyskland som inte pratat ord svenska, som då bara direkt loggar in på sin nya Chromebook, bara Google Translate, bara han. Vi pratar ju fortfarande svenska i klassrummet, men han får det direkt översatt. Vi kan bara översätta frågorna han ska ha på lektionen i Google Classroom och bara lägga bara ett knapptryck och sen så har han det på tyska stället. Så att, jag menar, det är ju kompensatoriskt. Det gäller ju att välja, det är inte det att mina elever sitter hela tiden digitalt, utan när är det bäst med analoga, när är det bäst med digitala för att de ska utvecklas i sitt lärande. Vi behöver ju bra röster som står upp, så det är därför jag frågar här. Vi tar den frågan till alla våra gäster här. Jättespännande och intressant och tack så jättemycket för att du ville dela med dig av dina erfarenheter. Så en stor applåd. Tack så mycket Ulrika.